Välkomna till den tredje delen av den mer avancerade Scratch-kursen. Den här kursen är en del av ett material som finns på Digitala lektioner, Internetstiftelsens tjänst. Den hittar ni på digitalalektioner.se. I den förra delen så lärde vi oss att använda piltangenterna för att styra en dykare, en sprite, längs havets botten i det här spelet vi bygger. Och nu ska vi prata om kloner för att få sjöstjärnor att dyka upp längs havets botten. Kloner kan kännas lite avancerat, så jag ska försöka förklara och så hoppas vi att alla hänger med. Vanligtvis när man jobbar med en sprite så har man ju en sprite som kan göra saker en i taget. Men om man vill kunna använda flera av en sprite, måste man då skapa flera spritar eller kan man göra på något annat sätt? I Scratch så kan man använda någonting som kallas för kloner. Och det är att man tar en sprite och bara skapar nya versioner av den spriten hur många gånger som helst. Det här kan man använda i många olika typer av spel. Om man till exempel tänker sig att man har ett rymdspel, så kanske man har ett rymdskepp som är en sprite i mitten och så vill man att rymdskeppet ska kunna skjuta. Då trycker man på mellanslagstangenten och så dyker ett skott upp. Men det skottet kan ju vara en sprite och om man vill kunna ha många skott på skärmen samtidigt så behöver man bara skapa spriten en gång och så använder man kloner för att skapa många skott på skärmen. Jag tänkte att jag gör en liten klon bara som ett exempel här så får ni se hur det fungerar innan vi sätter igång med sjöstjärnorna. Här har jag ett helt blankt Scratch-projekt och då tänkte jag ta och ladda in någonting för att göra en slags klonfyrverkeri. Så jag tar och laddar in en sprite och då ska vi kan och använda någonting som blir riktigt galet om vi använder många. Vi tar det här hjärtat här till exempel. Det här hjärtat lägger vi mitt på scenen och sen ska jag ta och göra en rörelse på det här hjärtat. Så jag går till händelser och så tar jag när grön flagga klickas på och så tar jag och gör så att den sätter igång och börjar röra på sig i en slumpmässig riktning. Så till att börja med så tar jag och går till rörelse och så tar jag peka i riktning och så väljer jag en slumpriktning. Då tar vi mellan 0 och 180 grader. Och sen så tar vi och sätter igång en för alltid loop. Och så tar vi gå 10 steg. Det som kommer hända nu när jag sätter igång spelet, det är att hjärtat kommer att sätta igång och röra sig i en slumpmässig riktning. Men den börjar ju inte på rätt ställe, så då tar vi och lägger till ett startskript som hela tiden lägger hjärtat i början. Den går till rörelse och så tar jag gå till x och y. Sätter dem till 0. I koordinatsystemet så kommer ni ihåg att x0 och y0 är ju absolut i mitten av scenen. Så nu när programmet börjar så kommer hjärtat gå till mitten och sen sätta igång och röra på sig. Då testar vi igen. Varje gång jag trycker på grön flagga nu så dyker hjärtat upp i mitten och börjar åka i en slumpmässig riktning. Jättebra. Nästa steg nu är att jag inte längre har ett hjärta utan kanske 100 hjärtan som åker. Och istället för att skapa 100 stycken spritar här som alla har samma kod, så kan jag nu använda den här spriten jag har gjort och istället skapa en klon. Och då funkar det så här att jag kommer att stoppa programmet och så tar jag loss alla mina block från den här gröna flaggan. Och så tar jag istället till kontroll och hittar ett nytt block som heter när jag startar som klon. Och det ersätter då den här gröna flaggan. Så det här blir händelsen när jag har startat en ny klon, då kör vi den här koden. Och istället under den gröna flaggan så kommer jag lägga en för alltid loop. Och så kommer jag att gå till kontroll och så kommer jag ta skapa klon av mig själv. Och just det här skapa klon, det skapar alltså en helt ny instans av exakt samma sprite som är inne i. Och här kan man ju skapa kloner av olika sprites, men i det här fallet så är det hjärtat vi jobbar med. Och nu ska vi se vad som händer om jag trycker på grön flagga. Plötsligt så finns det hundratals hjärtan, för att så fort datorn orkar med så skapar den fler och fler och fler kloner och alla gör exakt samma sak. Om vi skulle ändra nu på beteendet på den här hjärtat genom att till exempel ändra riktningen här, då skulle vi kunna ta minus 180 till 180 istället. Då kommer den att kunna spruta åt alla håll. Och så tar vi och ändrar hastigheten också så att den bara går 5 steg per loop. Och så testar vi det. Då ser vi att ändringen slår igenom på alla kloner. Det betyder att man kan använda hur många kloner som helst och bara ändra koden på ett ställe för att den ska slå igenom på alla. Precis så här fungerar kloner och precis så här ska vi göra när vi skapar nya kloner nu, när vi gör sjöstjärnor. Så där, då är vi tillbaka i vårt dykarspel, Havet är djupt. Nu ska vi använda det vi har lärt oss om kloner för att skapa en sjöstjärna som dyker upp längs havets botten. Vi börjar med att ladda in spriten som vi ska använda för sjöstjärnan. Så jag går ner till den blå katten och trycker på förstoringsglaset, välj en sprite. Sen så vill jag visa bara djur
Och så hittar jag Starfish här nere och klickar på den. Den här spriten är lite för stor och i Scratch kan man ändra storleken på en sprite med hjälp av de här inställningarna. Här har vi en ruta där det står storlek och den är just nu på 100%. Så vi tar och testar med kanske 30% av originalet. Ser vi att det ser lite mer lagom ut. Sen så vill jag placera stjärnan i höjdled ungefär där dykaren kommer att kunna komma åt den. Så jag lägger den här någonstans. Nu tänkte jag att det skulle fungera så här att då och då, lite slumpmässigt, så ska sjöstjärnan plötsligt dyka upp, ligga still, vänta några sekunder och sen försvinna. Och under den tiden som den ligger där så ska vi kolla om dykaren hinner fånga den. Annars så ska den försvinna igen. Så då behöver vi skapa ett skript som visar spriten och sen efter några sekunder gömmer spriten igen. Så vi börjar med att gå till händelser och hämta en grön flagga. Och så går vi till utseende och så väljer vi göm. För att när spelet börjar så ska den här spriten gömmas och så är det bara klonerna som ska visas. Så då går jag till kontroll och så tar jag den här när jag startar som klon. När den startar som klon då ska den först av allt placeras slumpmässigt någonstans i sidled. Så då går vi till rörelse och så tar vi den här set x. Och då har jag testat och sett att ungefär någonstans mellan minus 220 och plus 220 är ett bra spann för att hitta var någonstans i sidled de här sjöstjärnorna ska dyka upp. Och då vill jag ha en slumpgenerator som alltså slumpar fram ett värde mellan minus 220 och 220. Så då går jag till operatorer och så väljer jag den här slumptal 1-10. Och istället för 1 så skriver jag från minus 220 till 220. Nu när klonen startas så kommer alltså stjärnan att placeras på ett x-värde minus 220 till plus 220, någonstans botten. Sen ska spriten visas och då går vi till utseende och väljer blocket visa. Sen så ska den ligga några sekunder och under de sekunderna så ska den alltså vänta och sen ska den gömmas. Så då tar vi och går till kontroll och tar vänta en sekund. Men vi vill ha en slump så vi går till operatorer och hämtar ett slumptal. Den kan få ligga mellan 2 och 4 sekunder. Det här får man ju testa sig fram till vad som blir bra. Och sen efter 2-4 sekunder så ska vi gömma den igen. Men det vi då kan göra det är att vi ska radera den här klonen. Så vi går till kontroll och så väljer radera klonen. Och radera klonen raderar ju alltså bara exakt den här instansen av en sprite. Inte själva spriten i sig. Och det är viktigt att komma ihåg att radera en klon när den inte längre behövs. För annars kommer Scratch att behöva hålla koll på en massa kloner även om de inte syns. Så om vi läser uppifrån och ner nu så har vi när jag startar som klon, flytta sig någonstans längs botten, visa, vänta några sekunder och sen radera och då kommer den ju försvinna igen. Här borta till vänster har vi ju skriptet som gömmer den från början. Det här körs när vi trycker på den gröna flaggan. Och det passar ju bra att sätta igång en loop som också skapar nya kloner där. Så jag tar en för alltid loop och så tar jag och väntar en sekund och sen skapa klon av mig själv. Nu kommer vi sätta igång spelet så kommer det en gång i sekunden att dyka upp en sjöstjärna. Vi tar och testar. Först göms den och sen dyker den upp. Och efter ett slumpmässigt antal sekunder så försvinner den. Det ser bra ut. Det är lite många sjöstjärnor bara. Jag vill inte ha så här många. Så det första jag ska göra nu det är att jag ska ta och ändra pausen. Istället för en sekund så tar vi slump här också. Så väljer vi att det ska få dyka upp en sjöstjärna och kanske en gång var tredje till var femte sekund ungefär. Sådär, nu kommer det vara lite färre sjöstjärnor. Nästa sak vi ska göra nu det är att kontrollera vad som händer om dykaren lyckas röra vid sjöstjärnan. För då har vi ju tagit sjöstjärnan. Men det gör vi i nästa del så följ med dit.